Den 23 maj organiserade en grupp aktivister från Högdalens vänner en protestdag mot privatiseringar i stadsdelen Högdalen. Den triggande faktorn var att kommunen sålt en gammal skolbyggnad till ett privat fastighetsbolag som var på väg att riva byggnaden för att bygga bostadsrätter. Men tillställningen utvecklades till något annat när deltagare bestämde sig för att ockupera den sålda fastigheten och etablera ett fristående Folkets hus, öppet för alla högdalsbor. Altid besökte ockupationen, som beskrivits som den största i Stockholm på 3 år. Aktiviteten som har funnits i de här lokalerna har ju alltid varit till för de som bor i Högdalen. Det har varit, från början var det skola, sen har det varit socialtjänst och det har varit bibliotek och folktandvården och sådär. Så det har alltid varit liksom funktioner för de som bor här. Och sen helt plötsligt 2010 så gjorde man om i detaljplanen för att kunna sälja det här till ett privat bolag, vilket man gjorde för en spottstyver. Man sålde hela det här området för 35 miljoner. Och med tanke på att det planeras att byggas då 450 bostadsrätter här, så är det liksom, det är inga pengar alls. Och det är skattebetalarnas pengar. Liksom. Det har hela tiden funnits liksom en ganska stor liksom proteströrelse i Högdalen. Liksom PRO till exempel har varit väldigt aktiva och försökt driva idén om att man skulle göra om den här byggnaden till äldreboende. För att den skulle lämpa sig väldigt bra som det. Så det har liksom funnits rörelser som har protesterat mot den här utvecklingen under tidens gång. Men det har inte hjälpt. Det har inte hörsammats liksom. Så det vi vill göra här är att vi vill öppna upp det här utrymmet för de som bor här och möjliggöra en diskussion om vad som ska ske här. Och den diskussionen ska inte föras av makthavare, tjänstemän och privata bolag, utan den diskussionen ska föras bland människorna som faktiskt bor här. Tycker du om kritiken om att det här fastighetsbolaget har ändå köpt den här byggnaden? Har inte de rätt att göra som de vill med den? När vi pratar med folk här i området så upplever vi att det finns ett stort missnöje med att politiker då som ska vara folkets representanter har inte alls hörsammat folket. Och det är mycket där som problematiken ligger också. Det har funnits politiker och tjänstemän som inte har varit intresserade av vad de som bor här vill, utan de som är mer intresserade av vad privata företag vill. För det som Högdalen är ett av de få områdena i Stockholm där hyrorna fortfarande ligger på en hyfsad rimlig nivå. Liksom. Och det är någonting som äventyras av den här utvecklingen. Där... Är det ni som ligger bakom? Yes. Det är mycket sanning. Ja. Det är fantastiskt. Ja, men vad kul. De flesta som bor här har ju reagerat för att man har ökat hyrorna så vansinnigt för affärerna. Så att centrumet är ju dött. Det finns ju inte en järnaffär, det finns inte en elaffär, det finns ingenting. Man måste åka, och alla kan, jag kör ju till Farsta till exempel, men alla kan ju inte. Så att jag tycker att de har ju hållit på i smyg i flera år, så att det är nästan lite för sent. Och med det här, försöka stoppa det? Ja, att få det här, någon ändring till stånd på det här tokiga som sker. Och framförallt så är det ju vansinnigt att de ska bygga bostadsrätter. Jag som har unga barnbarn i 20-27 års ålder och inte får lägenheter. Inget jobb, inga lägenheter. Det tycker jag är vansinnigt att de inte bygger hyresrätter istället för... Jag har inga miljoner och ju mina barnbarn för att de kan köpa en lägenhet. Hur länge har ni tänkt ha det här då? Så länge som det är relevant har vi sagt. Och så länge vi inte blir utkastade av polisen. För det är det som, eller det som hotar är att det finns en upprättat en polisanmälan om olaga intrång från Vredikas sida. Ja, ni har inte begärt att få göra det här? Nej. Utan det här har vi gjort. Ärligt, säger jag. Varför tror du att det här hände just i Högdalen? Om jag då får prata utifrån den kunskap jag har om ockupationsrörelser och skåtingrörelser, så handlar det väldigt mycket om att det måste finnas
det måste finnas ett hus att ockupera för att det här ska överhuvudtaget kunna äga rum. Men det måste också finnas ett visst missnöje bland både lokalbefolkning och de grupper som engagerar sig i sådana här frågor. Senaste ockupationsvågen i Sverige var ungefär för 8 år sedan. Och reaktionerna, alltså de här ställena som ockuperade svarade mellan 45, alltså även kortare tid, men de längsta ockupationerna som ägde rum i 45 upp till 60 dagar. Responsen var ju att vräka dem som var där. Om jag jämför med exempelvis ett fall som jag studerat i Polen, i Warszawa, så har ju den ockupationsrörelse som finns där fått till förhandlingar med kommunen. Man har suttit först på stadsdelsnivå, alltså med politiker på stadsdelsnivå diskuterat. Och detta har lett till diskussioner på stadsnivå, alltså med kommunen då. Och till och med diskussioner om bostadspolitik på nationell nivå med den minister som är ansvarig för bostadspolitik i Polen. Vad ska ni försöka göra? Vi ska bjuda in folk till Folkets hus. Och förklara lite att vi är trötta på privatiseringar, dyra hyror, hur de lurar oss liksom. Allt det där. Och bjuda in att delta, att skapa plats. Vad tycker du om kritiken om att det här fastighetsbolaget har köpt den här fastigheten och borde ha rätt att göra vad de vill med den? Alltså vad jag tycker om kritiken, att de har rätt att göra vad de vill med den. Mm. Och, alltså de har inte rätt att göra vad de vill. Det är det de tror. Och det är därför vi är här, tänker jag. Är det viktigt att fler engagerar sig i det här, tror du? Ja, det är därför vi är här. Och vi kommer ut från Folkets huset för att informera och bjuda in grannar från Högdalen att också bli en del av den här form av skapelse eller liksom inflytande i av vår omgivning liksom. På Högdalens centrum var det bara en högdalsbo som ville uttala sig om ockupationen till alltid. Ja, det borde kommunen, massa ungdomar är arbetslösa, de kunde fixa lägenheter eller rum till hemlösa, till ungdomar som har stått i kö i 10 år och har inga bostad. Ja. Mm. Och det är jättelätt att fixa, och det finns massa arbetslösa som går runt och eller som man gör återvinning eller ja. Mm. Borde de göra, men de sålde och jag vet inte, kanske det är korruption helt enkelt. Vad tycker du om att folk har ockuperat byggnaden? Det är ockuperat? Ja. De gör det jättebra. Faktiskt det är bra. Alltså måste vi säga nej eller måste vi göra någonting att det blir inte allt till salu. Eller hela Stockholm har blivit till salu. Så något värsta scenario har jag nästan inte. Utan det är snarare att individer skulle utsättas för våld från polisens sida. Som kan vara en oro. Och också från väktarna, ska man säga. För det är de som har varit hotfullast hittills. Vaktbolaget Securitas har en väktare som går sin rond här. Som kommer hit och är väldigt, väldigt aggressiv. Och är helt, helt omöjlig att prata med. Han har dessutom inga befogenheter, vilket gör honom uppenbart frustrerad. För att vi för en dialog med polisen. Vi behöver inte föra en dialog med honom. Liksom. De befogenheter han har är egentligen irrelevanta. De är knappt någonting. Och när han ringer polisen så kommer inte polisen hit.
för att polisen vet redan om det här och vi har redan en dialog med polisen. Men den här väktaren kommer hit en gång om dagen och ställer till med lite trubbel. Och så det är en oro vi faktiskt har, att där finns det en tendens till en eskalerande aggressivitet hos de väktarna som är här. Klockan 2 på natten tar jag mig åter till det ockuperade huset i Högdalen, då oroliga aktivister ringt och berättat att väktare försöker ta sig in i byggnaden med hjälp av en blåslampa. På vägen dit får jag denna bild skickad till mig, där man ser ett antal väktare patrullera inne i byggnaden. Jag tar mig till platsen för att undersöka om aktivisternas farhågor om en våldsam vräkning satts i verket. Men hittills är att väktarna som har i uppdrag att hålla koll på den här fastigheten, de ville komma in, men det var låst och så försökte de ta sig in med hjälp av en blåslampa. Det gick inte, och sen så tog de sig in antingen genom att bryta upp ett fönster eller genom ett redan uppbrutet fönster i en annan del av huset. Och sen, ja, de går bara runt i huset och kollar liksom och stänger dörrarna efter sig så att vi inte kan följa med dem. De har inte varit intresserade av någon dialog, och de har sagt att ja, de har försökt kontakta polisen och försökt få hit polisen eller själva få behörighet att köra ut oss, vilket de inte har. Så det är det som händer nu. De är där inne, vi är där inne. De försöker gömma sig för oss, vi försöker hålla koll på dem. Ja, så det ser ut. Lite stressad. Lite sent också på natten. Jobbar man alltså, det är ju så. Ja, jo. Det är så. Får snacka lite med mina kompisar. Ja. Snacka lite bättre då. Ursäkta, det där är inte din. Inte din heller. Det där är egenmäktigt förfarande, alternativt stöld. Ja, fast har du grejer här för? Du vet att det här är lagbrott, va? Bordsben? Vad fan ska ni med bordsben till? Ja, nu... när vakterna kom ut, väktarna kom ut härifrån, så var det en av dem som hade tagit med sig ett av våra bordsben till ett av våra bord som för tillfället är nedmonterat. Väldigt oklart varför, det fick vi inget svar på. Vi försökte påpeka att det då kan räknas som stöld, men vi fick liksom ingen respons på det. Jag tror att vakten gjorde på det sättet. Nej, jag vet inte. Det känns som att det kommer vara nattens snackis här faktiskt. Ja, jag vet inte om de kanske vill få det att framstå som att vi har någon slags vapen där inne. Men ett bordsben kommer man ju inte så långt med. Det här första gången som du deltar i en sån här aktion. Det var någon gång för några år sedan. 7-8 år sedan. Då hade vi inga väktare som sprang. Då hade vi bara dialogpoliser som kom och stod utanför fönstret och ljög i några veckor. Och sen kom de en natt. Det här är obehagligare. Betydligt obehagligare. Eftersom de är så beräkneliga. Och de verkar ha tagit det fruktansvärt personligt. Och gör allt för att komma in i huset. De stod med blåslampa på våra lås liksom. Ja. Samtidigt får vi fram en poäng ändå. Hoppas jag.